här bara blir riktigt uttråkande nu alltså. Alltså typ nästa by jag hittar, alltså jag stannar i den först. Det tar för lång tid. Det är fortfarande inte säkert att de ens finns kvar. Nej, jag vet inte. Så. Ja, jag vet inte vad det ska jag helst. Jag känner bara att jag vill typ slå kamp här någonstans. Men jag blir så trött nu. Ja, jag rider en liten stund till och ser om vi kan hitta något. I alla fall en by eller någonting. Kan jag hitta någonting i alla fall? Frågan är bara vad det där är för någonting. Det känns inte som att det skulle kunna vara dem. Det känns konstigt om de bygger en by på tre hus. Om inte det är saker bakom där visserligen. Nej, okej, det ser ut som att det är en mur där. Du håller på att gå in i en kaktus, vet du? Jag hoppas inte de är typ fångade där inne. Vad ska vi göra? Jag är rädd för att trida in där och så tro att de är fångade eller att det är de som bor där. Sen är det inte de som bor där och så bara rider jag rakt in i fällan. Samtidigt vill jag inte ta risken att de inte är fångade där inne. Rider jag bara vidare och de är här så då kommer jag aldrig hitta dem. Jag tror... vi rider in. Kom här. Vi måste ändå hitta ett kamp ändå. Hallå? Skulle vi kunna träffa er en ledare? Jag antar att det är här inne. Hallå? Är det du som är ledaren här? Jag tänkte höra om ett gäng människor har passerat förbi här. Har du sett några? Vad? Vad vill ni med? Ja. Man, bäst för att jag är duktig på att hamna i fängelse. Varför ska det alltid bli så? Jag vet inte ens varför de sätter in mig här. Ja. Kan ni snälla förklara varför sitter jag här? Förklara. Jag har någonstans över natten i alla fall.
Va? Vad vill du med? Va? Okej. Hallå då. Hur tar jag mig ut? Där, ta den här stolen. Jag måste fly på något sätt. Vi ser. Kryp under här. Oh! Oh, du står precis vidare. Okej, okay. Nu börjar det komma in lite många. Jag står kvar vidare. Kom inte in. Jag har skjutit varandra. Jag öppnar den där helt enkelt. Ett. Är någon mer? Det är som någon mer. Visst är det sådana i fönstret där? Där. Vi låter han vara. Jag måste störa ut den här creepern dock. Okej. Okay. Är det min häst eller? Vi ser. Vi tar med den här. Okej, okay, fly, spring. Oh. Det där var... Åh, det är en by. Kan vi dra till bin? Fly till bin. Vi måste gömma oss här. Ifall de hittar mig igen. Är det inga här? Är den här byn helt tom? Åh, oh, okej. Okay. Oj, förlåt. Det var inte meningen. Finns det något hus jag kan stanna? Nej, det fanns inte alls. Här då, kom igen. Alla kan inte bo. Jo, det kunde vara minst. Här då. Det är så många som bor i den här byn. Nej, vi. För säkerheten skulle så fortsätta vi bara framåt. Jag är glad att jag lyckas ta mig ut det där. Får inte vila en sekund alltså. Är det en till by där borta? Det är så många byar där. Men det ser ut att vara en vanlig by, va? Jag ska bara fylla på lite mat. Det känns... fel att bara ta för honom dock. Men jag måste i alla fall. Så jag kan göra lite bröd i alla fall. Wow. Cool farm. Så här, bara ett litet vattenfall som kommer typ från ingenstans. Okej, okay, kom här. Det här kanske egentligen är en ganska bra plats att slå läge på kanske. Vi kan ju få skaffa lite trä i alla fall.
får bli någonstans här. Var är min häst nu då? Där uppe. Man ska alltid fly. Reda en liten bit så får vi se om vi kan hitta någon bra grotta eller någonting som vi kan gömma oss i. Någonting. Någonting. Ja, lite kol också kan. Ja, vi rider en liten bit till så får vi se om vi hittar något bättre ställe. Oh! Oh, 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 oh. Okej, häst har lugnt. Det är bara skelett. Oh, den. Vad är det någonstans? Okej. Okay. Oh. Tror det var några bandit eller någonting som... Okej. Här känns det som ett perfekt ställe för en grotta, men... Vi kan slå läge här egentligen. Så då har vi en firecamp. Sätter vi den här. Kan sätta lite jord här. Oj. Jag vet inte var min häst är vägen nu. Jag sa att han sprang iväg någonstans. Där. Det blir lite kamp här. Förhoppningsvis imorgon så kanske vi kan hitta något. Någonting, något spår från dem. Vi börjar ju, vi måste ju närma oss nu alltså. Ja, du kan hålla lite utkik om du ser någon. Ja. Jo. Kanske man ska gå och sova lite. God morgon, du står fortfarande kvar där. Ja. Seriöst, ska jag packa ihop. Börjar vi dra oss igen? Ta med allting man behöver där. Sådär. Då drar vi igen. Ibland undrar jag att... Jag vet att man inte borde tänka så här, men... Om jag hade stoppat den där explosionen från att hända genom att säga till staden vad de höll på med. Ja, här ser det som att vi får göra lite parkour. Ja, felade rätt. Nice. Ja. Ledare över vattnet. Ja, men det känns som att typ, hade jag bara sagt till staden i tid. Vad hade hänt då? Kanske jag hade fått honom varit i staden och jag hade inte ridit halva jorden runt. För att leta efter någonting som jag inte ens vet om de finns ens. Och jag har ridat ett håll där det var en villager som sa att det var ett håll att när han skulle lika gärna kunna typ man skulle typ lika gärna kunna lura mig. Var kom jag från? Hej. Men. Känns som att jag har inget val riktigt ändå. Jag kan inte bo själv. Bo själv. I min lilla by. Och på ett sätt. Även hur galna de är var. Med massa sprängningar och... traps och allt möjligt. Så på något sätt saknar man ändå dem. Jag ska bara, jag vill göra fler
Okej. Ja. Här har vi lite fina. Så det är så... Huh. Ah, ja. Har vi sett det i alla fall? Vad var det jag pratade om? Just det. Att jag saknar att göra äventyr med dem. Jag menar, den här hästen var ju ett äventyr. Jag saknar lite mina rävar också nu när jag såg dem. Det känns som att jag måste fortsätta framåt, för det känns bara dumt och bara, ja, men nu vänder jag tillbaka. Nu har vi gjort det, nu har vi påbörjat den här resan, så då vad är det där det får bli? Jag sitter fast i någonting, jag vet inte vad det är. Det här var den jobbigaste skogen än så länge, tror jag faktiskt. Jag tror inte att jag avslutade det jag pratade om innan. Men att jag saknar att göra äventyr med dem. Och den här hästen var ju faktiskt ett äventyr. Jag saknar när Goldkeys hus blev sprängda. Och jag vet, jag hade kanske fått den här hänt om jag hade bara varnat staden om Kanto's Brain. Wow. Det här ser riktigt coolt ut. Det här är ju verkligen... Nu är vi verkligen ute i vildmarken, känns som. Här skulle vara ett ganska bra ställe att övernatta på. Jag tror vi sätter ner ett kamp här faktiskt. Det får bli dirt. Vi får sätta ner lite dirt. Så. Eller så får vi typ hugga lite av det här blocket. Typ. Ja, det här kommer inte se fint ut, men det är inte mer att det ska se fint ut. Det ska vara ett ställe att övernatta på. Jag vet inte om min häst springer iväg. Workbench kan vi ha här. Campfire. Där. Okej, okay, jag har byggt upp ett camp här i alla fall. Jag tog min häst vägen nu igen då. Där är du. Kom med häst. Jag ska alltid springa i vägen. Ha? Tänker jag inte riskera det på samma sätt igen. Vi ska bevaka den här byn. Det lyser från staden. Så det ser ju ändå som att det är folk som bor där.
inte gör samma misstag i alla fall.